Tjolaxen! Vi spelar Star Stable på den här kanalen. Ja, man går på våra hästar, typ gjorde exakt samma samtidigt. Gjorde vad då? De rörde sig samtidigt, gjorde exakt samma rörelse. Men idag ska vi i alla fall pranka folk på Star Stable. Det är därför vi har på oss fula kläder. Vi ska typ så här. Och det här kan bli lite taskigt. Ja, fast... Mm. Att vi prankar folk, vi säger det sen att vi, ja. Let's go! Let's go, Defo! Let's go! Vi ska nu till Moorland. Vi ska till Moorland. Okej. Okay. Vem tar vi? Vi tar hon här, Caitlyn Panda Pau. Pau. Nej, vi tar Svea. Nej. Nej, hon var ju level 13. Nej, men vi tar Caitlyn, hon var ju level 4. Hej, nej men gud vad långsam hon är. Hej. Men hallå Igga då. Hej. Men hallå. Vad vill du av oss? Hallå, aha. Då går jag också av min häst. Men hallå, kan du säga, hon kanske inte ens vet hur man chattar. Hon kanske inte vet hur man chattar. Okej, vi tar någon annan, hon var tråkig. Hon var tråkig. Då tar Veronica. Hej, Felicia. Felicia. Jag tror hon är ny på Star Stable. Hon är ny på Star Stable, hon gjorde den här kavalettbiten. Kan du komma till mig eller? Vart är du? Okej, nu. Ilma Fogberg. Hon verkar bra, okej. Hej. Jag ser ingen. Hallå. Sluta. Har jag iggat någon eller? Nej. Men igga lagom då för i helvete! Försök tre. Typ. Jarls. Vi tar någon. Nu. Vi tar någon här som är ny. Typ hon här. Nej, eller Mighty Pie. Hej. Ellen. Hej Ellen. Hon är level 16 och vi är högre level än henne. Hallå. En igga då. Tack så mycket. Och kom så här. Kom, ställ dig. Hon ska ett frågetecken! Hon ska ett frågetecken! Hon ska ett frågetecken! Men... Hej! Hej! Det är ett mirakel! Ett mirakel som den här! Hej! Hur är det? Men alltså... Jag får skriva! För du är cool! Alltså vi är såhär hennes största fans. Vi har samma bröst på oss. Ja. Oh my god, twinsar! Men alltså kan du sluta eller? Svara. We got no friends. Jag hatar censur. Okej. Okay. Ja, då där var den video förstörd. Ja, okej, okay, det var jättekul. Ja, det var jättekul. Och där kom det upp en Skype-notiser också. Den förstörde ju hela videon. Okej, okay, men nu, det var alltid första videon. Vi kommer göra fler förhoppningsvis. Om vi orkar, när ska jag göra det kommer vi.